vi vloggar just nu, vi ska spela Minecraft imorgon. Jag var på videoet som är galningen, snur andra skepsar och tjejer. Han snur alla mina tjejer. Där Ville, han är så jävla cool. Där kastar vi. Och här är min klass. Äkta Gucci, man ser inte för Hilveri. Nu ser man äkta Gucci. Andra människor, ett par. Ari, kostar Joel igen. Du kan inte lägga ut den här. Jo, jag ska lägga ut den här på YouTube. Känner du, där är Bangladesh-killen. Jag lägger ut den på YouTube, bara så att du vet. Cesar, säg hej till YouTube. Snart 30 subscribers. Ge mig lite... Älgburger. Hej kompis. Älgburger. Dag. Hej Joel. Nu ska vi till kyrkan där. Ja, vi ska gå be. Nudistkyrkan. Nej, vad ska... Vi går här, chillar lite. Klassresa till Norge, eller vi är i Norge. Ja. Med en annan konstig klass. Gucci-gang. Som den här Bangladesh-killen. Här är Emil. Bangladesh-gang. Joel. Vänta, stå stilla. Närbild. Du ville, du zoomar igenom att flytta på den där grejen där. Jag kan inte så bra så här om så här kameror. Jag kan typ bara så här GoPro och sånt. Inte det här så ni vet bara. Ja, men du måste visa ditt ansikte. Nej, väl. Jag kan göra så. Hur zoomar jag in då? Nej, men vänta. Du zoomar in när man flyttar den där sidan. Något utav hållen. Därom! Det är fucking hund här. Den kommer att äta upp oss. Hund att äta upp oss. Joel! Närbild! Hej hund! Hej Ville! Närbild! Okej, förlåt om det blir dåligt ljud i bakgrunden. En massa människor här. Men när får ni närmare tid på kyrkan? Det är inte så snyggt, eller det är ascoolt menar jag. Jag vill inte visa några ansikten så... Så detta är kyrkan, det är ganska fräckt men... Oj, där såg ni ett ansikte, jag klipper bort. Eller jag tar bort det. Det här var en snygg kyrka. Hallå, vad heter du? Vad heter du? Så vi säger hej då nu så hörs vi senare. Kram, kram. Det där är chipspojken. Hej allihopa, vad heter den? Vi är på väg hem, eller mot bussen just nu. Där känner ni kyrkan. Vi har varit på Coop, man ser inte, och handlat lite grann. Så här står Ville, han är typ asarg för att han inte hade några pengar. Jag kunde inte ta ut pengar ens. Jag fick pengar av min kompis. Ja, och jag har gått runt och tyckt till mig lite pengar till från massa människor, så jag har lite cash. Men, hör så bra. Här är Mille och Nora. Hey. Vill du vara med Linnea? Hey. Jag gör en YouTube-video. Här är Linnea. Hello! Och där är Ville. Så vi ska ta och åka hem nu med våran buss som står där borta. Godis, de har köpt massa. Våran buss som står där. Hallå, tio vin och cash. Jag är bara med. Hallå, klipp bort det här nu. Klipp inte bort det. Om du blir famous på liksom den här videon, då får jag cashen. Och så måste jag annonsera. Fast jag får också... Nej, jag vill liksom, dela. Och jag är liksom rik, för jag har liksom handlat så här saker i Norge. Men nej, jag har tyckt till med lite pengar. Men vi ska hoppa in på duschen nu. Så jag får inte ta och filma. Men vi hörs väl och så ses vi... hej då, senare.